Alltså nu, jag vet, AIK spelmässigt var ett pissdåligt år. Hammarby har blivit ett otroligt mycket bättre lag jämfört med förra året. Alltså de har ju ett allsvenskans starkaste offensiva mittfält. Det känns jäkligt bra. Inför AIK, det blir intressant att få upp en backlinje. Det finns ju fan inga spelare kvar. Jag tror ju tyvärr att det kommer komma ett sockrat erbjudande som vi inte har råd att tacka nej till. Det var en del gula kort idag. Vi har ju lite skador. Så att det känns så att vi kommer att gå till derbyt med en decimerad trupp. Varmt välkommen till supporterkanalen. Idag gästas Hammarby av Norrköping. Och är det så att Hammarby faktiskt inte tar 3 poäng efter den här matchen, så kommer de bli det sämsta Stockholmslaget. Och ja, det ska bli väldigt intressant att höra vad supporterna har att säga här efter match. Innan du tittar vidare, gör så, prenumerera på kanalen. Tack så jättemycket. Supporterkanalen, då står jag här med Simon och Claes. Och efter 2-2 mot Norrköping, hur känner man då? Ja, man ska ju vinna mot Norrköping hemma, tycker jag. Så att det känns surt men ändå bra att få med sig en poäng med tanke på hur matchen såg ut. Det hade lika gärna kunnat bli 0 poäng. Man får väl ändå vara nöjd. Norrköping spelar bra och visar moral. Och det tycker jag Bayern gör också, som kommer tillbaka trots att de ligger under med 2. Inför den här allsvenska säsongen så var ju Norrköping en av de största guldfavoriterna. Och Bayern har man ju varit van vid de senaste åren att de inte ska vara med och slåss i toppen. Man har ansan där man pratar om att man ska strunta i tabellen. Bayern är bäst ändå. Men vad skulle man säga? Bayern har ju genomgått en förändring de senaste åren. Känner du också att man borde vinna mot Norrköping när man har dem hemma? Jag tycker absolut att man måste känna. Framförallt Norrköping är ju på gång nu också. Man har vunnit 2 raka och är mycket bättre än vad tabellen visar. Och det är liksom, med den starten Bayern får också, de gör väl 1-0 efter 2 minuter, Norrköping inte ens rört bollen, så är det liksom så här, och de skapar ju läge för att göra 2-0 direkt, nästan direkt efter, och då liksom, man måste avfärda Norrköping ändå. Bayern har ju tappat en poäng hemma mot Kalmar redan liksom, så att det är surt, vi har inte råd med det här. Vi måste ju slå AIK borta, det blir knepigt, men det är inte omöjligt tror jag. Du är lite inne på det, trots en bra start från Hammarby på den här säsongen och bra spel i de flesta matcherna, så är man efter den här omgången det sämsta Stockholmslaget. Nu ska man ju möta AIK innan sommaruppehållet, och då kan man ju faktiskt ändra på det, man har saken i egna händer. Hur känns det inför den matchen? Ja, det känns ju bra att vi fick med oss en poäng, och det känns bra att det stundtals är väldigt bra spel. Alltså de har ju ett allsvenskans starkaste offensiva mittfält. Det känns jäkligt bra. Sen är man alltid orolig när man möter AIK. AIK är effektiva och släpper liksom inte till någonting i sitt försvarsspel. Men det är, ja, man måste vara lite optimistisk ändå. Alltså Hammarby har blivit ett otroligt mycket bättre lag jämfört med förra året. Men när jag säger att man ska slå Norrköping hemma, så var väl inte riktigt det man hade trott när säsongen började. Men det är så känns det nu. Vi kan börja ställa krav på Hammarby. De ska slå Norrköping hemma. De ska kunna rubba AIK borta också. Så bra kvaliteter har de. Sen får vi se, spelar ju på gräs. Det gör ju skillnad också. Bayern är ju vana att spela på konstgräs. Så det är snabbt kortpassningsspel. Och där liksom Bojan och Tutankovic alltså det går ju inte att stoppa dem på konstgräs. Nej, så att om man får lite mer effektivitet också, de kommer till avsluten och gör för få mål. Och gör man mål mot AIK och sen också täpper till bakåt, så vore det väl fan om det inte skulle bli. Ja, det ska det bli bästa Stockholmslaget, och åtminstone inte sämsta. Jag lägger till där med inför AIK. Det blir intressant att få upp en backlinje. Det finns ju fan inga spelare kvar. Nu blev ju Odilon, han blev avstängd i slutsekunderna, och Solheim skadad. Det är liksom, vi måste spela Degerlund och Sandberg då liksom. Men det är ingenting mot Degerlund liksom. Han är ju helt ovan och så blir det väl Rodic som högerback eller Brito som också inte är i form, så det blir jätteintressant alltså. Men klarar de, tar de AIK borta då är det ju hatten av liksom. Ja, visst. Och igår på Tele2 Arena så spelade ju Djurgården. Då var det 9000 på läktaren. Idag är det 22000 på läktaren. Vad tror ni det är som gör att Bayern lyckas få så många på läktaren och inte Djurgården? Det är för att vi spelar på hemmaplan, det gör inte de.
Eller på hemmamark, vad fan man säger. De är hyresgäster. Ja. Ja. Hur svarar man på det? Jag vet inte. Den matchen vinner vi väl alltid. Ja, nej, men jag tror jag menar publiken. Att, den matchen. Ja, publikmatchen vinner alltid. Vinner alltid bara. Ja. Det är väl... Men man älskar ju Hammarby och det är många som gör det. Och det, är väl, och det går ju inte att förklara. För vi vinner ju aldrig. Det har vi börjat göra nu då. Men det... ja, faktiskt, nu har det ju faktiskt ändrat sig lite. Ni pratar ju om skadorna. Snart är det ett sommaruppehåll. Det kommer in ett par Odilon-miljoner, eller ganska mycket Odilon-miljoner. Kjartanssons kontrakt eller lån går ju ut nu. Ska man använda de pengarna för att förlänga Kjartansson eller för att köpa loss Kjartansson? Ska man köpa några i backlinjen nu när det är så mycket skador där? Vad ska Jansson göra nu om ni fick agera sportchef en dag? Om jag fick agera då skulle jag definitivt inte bränna allt på Kjartansson alltså, eller på Örnen. Jag skulle det är till ett rimligt pris. Liksom, gå inte över en viss summa utan spendera dem på annat håll. Då. Det är väl... Visst, det kommer vissa spelare komma tillbaka till efter uppehållet, men det kanske är någon mer i backlinjen då. Jag vet ju inte hur Degerlund är tilltänkt att vara, liksom, vara en truppspelare framöver med tanke på lite han har fått spela. Man kanske skeppar honom och värvar in någon prestigevärvning där eller något annat ungt löfte liksom och tar. Så jag vet inte, mittfältet där, Jeppe och Bjarnes gör ju så jävla bra där just nu och Junior kommer ju komma tillbaka, jag vet inte. Det var ju lite snack om han Curtis Edwards från Östersund, att han har utgående kontrakt, men jag vet inte. Det är klart att man skulle vilja ha någon striker som gjorde fler mål, va? Det är kanske Kjartansson, men samtidigt, hur många mål har han gjort? 5 tror jag bara. Ja. Jag kan ha fel såklart. 5 eller 6. Han har gjort 10, ja. Då hade jag sagt köp honom för fan. Men han har inte gjort 10. Så det är frågan alltså, man ska göra. Jag tycker man behöver förstärka bakåt. Simon Sandberg är ju allsvenskans, tycker jag, bästa högerback. Så honom behöver man ju liksom inte fundera så mycket på. Han kan gå in och spela mittback också och göra det minst lika bra. Så han löser många problem. Men blir han skadad eller avstängd, då står man där med ett lag som är otroligt mycket sämre. Så det är där någonstans man ändå, tycker jag, ska fundera på att köpa in en mittback som är lika bra som Simon Sandberg. Var man hittar honom någonstans. Och om vi tar sista frågan då. Nu när det har inletts, allsvenskan har inletts på det här sättet. Hur högt kommer Hammarby sluta i år? Hur bra kommer det bli? Ja. Men vi säger väl att de kommer tvåa då. Ja. Jag är lite pessimist. Jag tror en trea, fyra. Alltså nu, jag vet, AIK spelmässigt varit pissdåliga år tycker jag, men de lyckas alltid krångla sig ur det där liksom. Ja, precis. Malmö vinner ju, det tror jag liksom inget. Jag är lite så här Göteborg att de ändå kan vara. Ja. Men 3-4 någonstans? Ja, jag tror 3-4. Jag är lite. Ja, 2 och 3-4 har vi där. Då får jag tacka så mycket. Yes, nu står jag här med Jens. Och för er som har spanat en del på den här kanalen tidigare vet ju att Jens brukar ha en kompanjon som kallas Taximannen. Vad spelar vi taget om? Kanske. Så många löpmeter de har tagit, det är nog länge sedan tror jag. Nej, nu kommer taxi, jag måste stiga. Hej då. Kanske kunde ha klivit fram och avgjort det här tidigare. Tack. Han har tagit en taxi nu för det var lite kallt ut så han ville snabbt hem. Men Jens, vad säger du om matchen idag? Inför matchen så var det ju, alltså, om jag ska säga, Norrköping är ju, har ju inför allsvensk start tippa som att vara en av guldkandidaterna. Var man nervig liksom när man gick till match idag? Ja, absolut. Jag är rädd för Norrköping. Mm. Det är ett väldigt bra lag, det är det. Så jag vet inte vad jag hade väntat idag, men de var väl så bra som jag var orolig för att de skulle vara faktiskt. Mm. Ja. Och vad säger du om första halvlek? Det känns som båda lagen visar prov på extremt bra anfallsspel och det var liksom full fart. Vad säger du om första halvlek? Ja, de har ju en mål, jag vet inte vad han heter. Nej. Vi kallar han för Bananen för han var ju i alla fall gulklädd och han var ju fantastisk. Att inte han blev matchens spelare, eller kanske han blev, det vet jag inte. Han gjorde ett par räddningar som var i världsklass. I alla fall en av dem borde han väl varit snäll nog att släppa in. Så hade det sett lite annorlunda ut. Men. Exakt, för man kände ju det att det skulle ju lika gärna kunna stå liksom 3-1 kanske, paus där till Bayern. Men vad säger du om Tankovic? Det är lite, snacket går ju att han är kanske på väg ut till Europa och kanske ska köra landslag och så vidare. Ja, vill man ha kvar honom liksom, eller vad säger du om honom? Det är klart vi vill ha kvar honom. Men det finns ju en
en marknad och en ekonomi i det här också. Och nu har ju Hammarby helt plötsligt hamnat på grön kvist vad det gäller det. Men som han har spelat så tror jag dels lite av det jag läst av honom själv, att han har ju ett annat mål, ett slutmål, än att bara spela Hammarby. Även om han säkert tycker att det är jättekul. Jag tror ju tyvärr att det kommer komma ett sockrat erbjudande som vi inte har råd att tacka nej till. Så att, ja, jag vill jättegärna att han är kvar, men jag tror tyvärr att det kommer bli annorlunda, tyvärr. Och djuret, Jurgic, han saknades på planen idag. Tyckte du att man såg någon skillnad på Hammarby spel i hans frånvaro? Ja, kanske lite mer... Ett lite mer polerat anfallsspel. Men det är klart, kanske inte i första halvlek saknar honom. Men i den andra halvleken så var det ju ett hål där på mittfältet. Eller ja, han spelar egentligen högre upp, men han är ju lite överallt. Det var någonting vi saknade, det tycker jag. Ja, men klockrent. Och vad säger du här? Nu är det alldeles strax derby. Och vi har snackat med några Hammarby tidigare här och ja, det känns ju lite som att det är en dubbeldagsmatch som är på gång. Håller du med om det eller känns det coolungt inför det här derbyt? Det är ett långt uppehåll och det är klart att alla vill gå på semester och känna att vi har lite hake på toppen där. Nu är inte jag helt på det klara med vilka som är avstängda. Det var en del gula kort idag. Vi har ju lite skador. Så att det känns så att vi kommer att gå till derbyt med en decimerad trupp, men jag är inte riktigt helt på det klara med vilka som är borta, men vi har ju inte någon jättebred trupp, så att jag tror att det kommer att bli tufft, men ur nöd föds ju nya stjärnor, hoppas jag, så vi får ju se vilka som dyker upp och spelar istället. Leo Bengtsson har varit trevligt om han har gått in och blivit matchens spelare, så det är vi ingen emot. Nej, men det är klockrent. Vi tackar Jens så jättemycket. Så ja, kanske vi syns i kommande avsnitt också. Du, nu är en taxi som väntar. Jag måste dra. Vi hörs. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Innan du kilar vidare, gör så. Prenumerera på den här kanalen så skulle vi bli otroligt glada. Spana jättegärna in vår Instagram också. Där lägger vi upp härliga highlights från de här intervjuerna.